rätt. För det var där nere hos hörpan på slippen. Det var som på vitten att jag kom på tippen. Men jag snarade benar så fint ut i takten. När fina i mörden jag hade ju tagit. Vi där sitter Lena hos Nisse för flena. Men Johan i Storgon han stod där och blängde. För Lena har varit hans bästa fru. För Johan var arger och alls inte glad han. Och därför så sa han att bryta han har han. Och bara jag träffar där bort i skymunna. Så ska det bli dangel så det händer hem. Refrängen, det slut var på svängen och helen och gängen. Och nu var det tuffen och nu var vi hemåt. För stora är uppe och klocka är tre. Men Johan i Storgon, en arge drasuten. Kom inte bakom knuten och la en på truten. Men jag födde Lena, det fast ur det kvitten. Det var väldigt bäst det och allt i år.